där hemma och hjärtligt och varmt välkommen ska du vara till den här specialsändningen i Kurys anda som man har valt att kalla Doktorn svarar. Vi ska ta upp många brinnande ämnen ikväll. Vi ska försöka hinna med så mycket vi kan. Och vi tackar extra mycket hela gänget som kör den här sändningen för alla som har redan skrivit i chatten. Gensvaret är enormt och det är alldeles underbart. Jag heter Susanne Axell och jag ska guida dig genom de närmaste 40-45 minuterna. Och med mig har jag ett toppgäng. Fyra nya vänner till mig. Och de ska vi hälsa välkomna. Björn Schrid, Jesper Schalén, Elisabeth Rosén och Dag Härfelt. Hjärtligt välkomna mina vänner. Känns det bra? Ja, bra. Bra. Björn, du är specialist på astma och allergi. Vad hoppas du på för frågor ikväll? Jag hoppas på lite skilda frågor, både när det gäller medicinsk behandling, vad man kan göra icke-medicin så att säga, inte det som finns på apoteket. Mm. Och kanske lite om korsallergier och sånt. Det låter spännande. Korsnäbb vet jag vad det är i fågelväg, men korsallergier, det får vi ta upp. Ja. Jesper, vad hoppas du på? Jag hoppas på att få frågor från människor som verkligen har frågor och kring saker som de lider av. För att jag vet att det finns många som lider av mag-tarmproblem. Och då ska jag göra allt jag kan för att hjälpa dem. Mm. Elisabeth, du är ju specialist på kvinnans sjukdomar, för kallar det så. Mm. Vad hoppas du på? Ja, men kvinnohälsa är det bästa jag vet. Och menstruationer är en väldigt centralt del av kvinnohälsa. Och samtidigt väldigt tabubelagt. Och det måste vi ändra på. Så att, jag tar tacksamt emot alla frågor om menstruation. Det är bra. Och Dag, ditt område är oro och ångest. Du är psykolog. Det är svårt att skriva om det. Vad hoppas du på för frågor? Jag vill gärna prata lite om oro och ångest kopplat till världsläget. Vi har krig, vi har pandemi. Hur fixar vi allt? Mm. Men vi ska börja med astma och allergi. Och det är du och jag, Björn, som ska börja. Och då ska vi titta på en liten film som informerar om vad som händer i naturen och i kropparna just nu. Det är klart du ska hänga med. Pollenallergi innebär att kroppen reagerar mot en viss allergen. Allergener finns i vissa ämnen som till exempel gräs eller björk som är allra vanligast. Pollenallergi kallas också för höstnuva eller allergisk snuva. Var femte person i Sverige har pollenallergi. Symptomerna liknar väldigt mycket förkylning, som till exempel klåda i ögonen, att det rinner från ögonen, snuva, nästäppa, det kan också klia i halsen och man kan vara trött och hängig. Skulle det vara så att man får feber eller tjocksnuva, då är det mer att det är en förkylning eller en annan infektion och inte pollenallergi. De flesta brukar ha lindriga besvär och kan klara sig med receptfria läkemedel som till exempel ögondroppar, nässpray eller antihistamintabletter. Om detta inte hjälper så kan man söka sig till digital vård för att kunna få bättre hjälp eller rådgivning kring de mediciner som man kan ta eller att få receptbelagda läkemedel. Men skulle det vara så att man har andningsproblem eller behöver utredas för allergisk astma så ska man söka fysisk vård. Är det så att man har väldigt svåra andningsbesvär, då ska man självklart söka akuten direkt. Ja, där hade vi Pega som berättade lite mer om det här med Björn. Du som brinner för det här ämnet. Hur vanligt är det att man får besvär av pollen? Alltså, som vi hörde i inslaget så är det ju vanligt att man är pollenallergisk. Och det varierar lite i olika åldrar. Så om man tittar på små barn, förskoleåldern, så är det några enstaka procent. Och så, sen ökar pollenallergin under livet fram till tidig vuxen ålder. Och där kanske det landar på 25-30%. Och sen de som är lite äldre, 65 till ja, det är 85 kanske, där går det ner igen och kanske ligger på 15% eller någonting. Vet man vad det beror på, Björn? Att man liksom blir av med det hela när man har uppnått en mogen ålder? Det är nog inte så att man blir av med det när man har uppnått en mogen ålder, utan det är mer så att det är vanligare, det har blivit vanligare med allergier. Och de som är äldre, de har liksom växt upp på ett annat sätt än vad vi gör idag. Mm. Stefan, det har ju kommit in jättemycket via hemsidan, det är jätteroligt. Och vi tackar så hemskt mycket för det, skulle jag vilja säga. Stefan, han
undrar så här, måste man kontakta en läkare om man misstänker pollen eller går det att prova med ett receptfritt, heter det, läkemedel först? Man kan absolut, alltså de flesta, framförallt de som har lindriga besvär, de går ju till apoteket och går till apotekshyllan och tittar på allergimediciner och då kan man prata med de personalen som jobbar där. Ofta om man har lindriga besvär kan man börja med antihistamintabletter. Har man besvär med täppt näsa, att det rinner och sådär, så kör man nässpray, och har man besvär med ögonen så kör man även ögondroppar. Vi ska säga det också, du som är med oss här nu, att det går jättebra att ställa frågor om allt det här, om pollen, om magen, om kvinnans sjukdomar, om oro och ångest, om du chattar med oss nu, för det finns folk som sköter det här, så vi får frågorna, det är jättebra. Absolut. Men du, via hemsidan här så har vi fått från Anna, hon undrar så här, hur vet man egentligen om det är pollenallergi man har eller om det är en vanlig förkylning? Många har svårt att skilja på det här. Ja, så pollenallergi brukar ofta komma med klåda. Det kliar i näsan, det kliar i ögonen, det kliar i halsen. Och den, så är man lite täppt i näsan och det som rinner ur näsan är ofta lite lättrinnande till skillnad från om man är förkyld. Då blir det lite mer tjockare snor, man har feber så att, och ofta så brukar man inte ha det här kliet. Mm. Så det är just kliet man ska vara uppmärksam på? Ja, och sen så brukar pollenallergin brukar hålla i sig, medan om man har en luftvägsinfektion så går det över på en vecka eller två. Vi tar nästa fråga här via hemsidan, för det kommer massor och det är jättekul. Ska man testa om man är pollenallergisk eller utgår man från det bara när det gäller symptomen? Nej, alltså man utifrån symptomen, beroende på om det kommer på våren, man får besvär när pollenhalten, om man tittar på pollenprognosen och ser att man får besvär under pollensäsongen. Och det är ganska typiska symptom också, så behöver man inte ta några prover. Man kan också få det man kallar för korsallergi, att man har besvär med att det kliar i munnen när man äter äpple, morot, persika och lite sådana saker. Stenfrukter ska man se på. Stenfrukter och kärnfrukter och lite annat. Ja. Du, Per är inne på någonting som du, Björn, sa alldeles nyss. Det finns jättemycket medicin receptfri mot just det här. Och han undrar, vad krävs det för medicin för att lindra min pollenallergi? Det finns ju hur många som helst, skriver han. Ja, och det beror lite grann på. Det finns ju väldigt många har relativt lindriga besvär. Då kan det räcka med antihistamin. Och andra har jättesvåra besvär. Då kan man behöva både nässpray och ögondroppar. Och det som är viktigt att tänka på när man använder nässprayen, det är att använda den på rätt sätt. Och det man ska göra då, det är att man ska spraya i kors. Så höger hand till vänster näsborre och så spraya snett uppåt så. Och sen tar man vänster hand till höger näsborre och så sprayar man snett uppåt. Det är som att tänka på korsdygn alltså. Ja, eller lite grann så. Så man kommer ihåg. Ja, för risken när man sprayar på nässkiljeväggen här, det är att man börjar blöda näsblod. Det är inte kul. Och det är inte bra. Nej. Du, Stina undrar så här, jag är väldigt känslig mot pollen. Finns det något jag kan göra alldeles själv för att undvika att det ska bli värre? Vad ska man tänka på, Björn? Ja, en tråkig sak kan ju vara att man ska försöka vara inne så mycket som möjligt när det är höga pollenhalter. Något annat som man kan tänka på, det är att man, när man vädrar så gör man det på natten när det är låga pollenhalter. Man duschar på kvällen för att få bort pollenet ur håret så det inte landar på kudden och ger besvär. Några tycker att det är jätteskönt att spola näsan med koksalt varje kväll. Så det är någonting man kan göra. Mm. Det är ingenting som sliter på slemhinnan? Nej, då, det är jättebra. Det är ju inget som sliter alls. Nej, vad bra. För att det, ibland har man ju hört om människor som har använt nässpray länge och som får problem på grund av det. Ja, nej, men koksalt kan man använda. Det är jättebra. Sen undrar man här också via hemsidan, kry.se. Vad ska man göra när jag har tabletter, nässpray, ögondroppar, men jag har fortfarande problemen också? Ja, alltså har man full behandling, då gäller det att fundera på, dels så ska man ju ta behandlingen varje dag så att man inte hoppar över några dagar. Har man trots full medicinering besvär så är det läge att höra av sig till vården för att se om vi kan hjälpa till. Frågor på chatten. Du har fått en som du vill uppmärksamma här. Ja, jag har fått en fråga i chatten och det är Sara som frågar, är det normalt att börja känna pollenallergi för första gången när man är i 30-årsåldern? Och det kan man mycket väl göra. Så det är inget ovanligt. Man kanske har klarat sig hela tiden fram tills man är 30, så har man besvär då. Och har man föräldrar som har pollenallergi så ökar ju risken att man själv får allergi också. Jag tänkte haka på det här, för man i Stockholm är en brevskrivare, om jag får kalla det så. Han fick debut när det gällde pollen vid 65 års ålder. Och huvudvärk och allt möjligt elände. Är det ovanligt att man får det vid så pass hög ålder, om jag får kalla det så? Ja, alltså är man 65 och får det för första gången, det är
är ovanligt. Så det tillhör inte vanligheten, utan då har man haft tur resten av livet, men otur när man har fyllt 65 så att säga. Mm. För det brukar försvinna vid den åldern, som du sa förut. Ja, eller att man aldrig har fått pollenallergi. Mm. Du, bästa tipset. Våren är ju underbar för oss som inte har pollenallergi. Vägra våren tycker jag låter jättetufft. Men lite enkelt, vad ska man tänka på mest och bäst? Jag tänker på att börja medicinera i tid om man har en pollenallergi. Att framförallt med nässprayen, att det tar någon vecka eller två innan den ger effekt. Så börja spraya i tid. Antihistaminer behöver man inte börja riktigt lika tidigt med. Men det är väl det som jag kan komma på. Mm, det var bra tips tycker jag. Björn, tack så hemskt mycket. Nu ska du få gå upp till dina kollegor. Ja. Nu ska byta ut en man mot en annan. Det är riktigt härligt. Och nu ska det handla om, ska jag ta med glasögonen. Nu ska det handla om maghälsa och tarmhälsa. Och där har vi fått en hel del frågor. Och nu är det Jesper Salén som står på tur att sitta här i fåtöljen. Många människor upplever varje dag besvär med sin mage. Det absolut vanligaste besväret jag brukar stöta på inom mitt yrke, det är att man blir svullen om magen efter man har ätit. Andra besvär kan vara att man känner av buksmärtor eller att man blir lös i magen efter en måltid och behöver gå på toaletten nästan omedelbart efteråt. Och är det så att man har en lättare typ av besvär, till exempel mer gaser än vanligt, är det alltid bra att få information om egenvård via till exempel en vårdinstans. Egenvård innebär enklare åtgärder man kan göra i hemmet för att förbättra ens mående avseende besvären. Du bör söka vård vid smärta som är så pass svår att du inte kan fungera. Symptom som också kan vara tecken på en allvarligare grundsjukdom kan vara nattliga diarréer, blodig eller svart avföring, repeterade kräkningar framförallt om de är blodiga, feber och ökande smärta som inte ger med sig efter man har haft avföring. Kry kan hjälpa till med en bedömning via vår digitala tjänst där en läkare lyssnar på vad du har att säga om dina besvär och ger dig råd om du antingen kan egenvårda hemma, söka hjälp via en av våra vårdcentraler eller din vårdcentral, och vid svår smärta ska man alltid söka akutvård. Ja, där hörde vi Ali uttrycka några kloka ord. Det är mycket man ska tänka på. Nu kommer jag att säga en lite ovanlig grej här i direktsändningen från kry.se. Jesper Salén, jag beundrade dig i filmen Ondskan, bara så att vi ser. Det var gamla karriären som skådespelare och nu är du doktor och älskar mag och tarm. Varför då? Ja, nej, men jag älskar mag och tarm. Nej, därför att det är helt enkelt, och jag beundrar dig också. Tack sen tidigare, så mycket. Jag blir klubben för inbördes. Ja, men lite så. Men nu lämnar vi det då. Ja. Ja, nej, men mag och tarm är ju någonting som många besväras av. Det är många som kommer till vårdcentralen med problem i magen och tarmarna och avföringen och bajsa och så. Och därför så har jag liksom bestämt mig för att gilla det och läsa på så att jag kan hjälpa. Det är bra. Folk som får hjälp är alltid bra. Fakt. Du, via hemsidan så är det en som skriver tacksam försvar. Har haft problem med magen i över 20 år. Det låter stenhårt. Och det påverkar en mest när man ska delta i någon typ av restaurangbesök, möte eller träning. Vet aldrig hur magen ska reagera. Det här måste vara supertufft. Och har inte IBS eller är gluten och intolerant och sånt där. Men väldigt hård och lös om varannat och har mycket diarré. Mm. Hur ska den här personen tänka? Ja, men till att börja med så låter det som att den här personen lider väldigt mycket. Vissa kan ha ont i magen och inte bry sig. Man tänker inte så mycket på det. Det påverkar inte vardagen. Det påverkar inte dagliga aktiviteter. Och jag tycker att när ens magproblem får en att avstå från roligheter i livet och att man kanske bara sitter hemma, närhet till toalett, då tycker jag att man verkligen ska komma och få hjälp. Sen kanske vi inte kan trolla bort allting eller hitta en orsak eller ta bort 100% av problemen. Men kan vi få bort 40% så kan man ju fira det. Mm. Det är ett bättre liv. Ja, nej, men det ska inte begränsa hur man lever. Mm. Då blir jag ledsen. Men om jag bara ställer en allmän fråga nu, Jesper. Är det många människor som tyvärr begränsar sina liv för att de har inte närhet till toaletten? De blir jätteosäkra. Då får man ont i magen av det också. Precis. Alltså, magen och hjärnan hänger ihop. Man kallar magtarmsystemet för den andra hjärnan. Det finns lika många nervceller där i storleksordningen som i en katts hjärna. Så det är ett otroligt komplext system.
Börjar jag tänka på hur min mage beter sig, då kan det i sin tur sätta igång att den beter sig mer. Ja, men visst. Mm. Oro och så. Ja. Nästa fråga kommer från Britta här. Det står så här, jag får ofta halsbränna och undrar varför har det något med magen att göra? Jo, men det har det, trots att det heter halsbränna. Men det är där det gör ont. Man förlägger ofta smärtan hit. Och det beror på att maginnehåll, framförallt då den här sura lösningen, saltsyra, som produceras i magsäcken, kommer upp till område som inte ska hantera syra. Det kan vara för att man har brock på magmunnen. Och ofta när man lägger sig ner och har ätit så kan det bli så att det tränger upp. Mm. Och då får man helt enkelt ont. Har man besvär som är svåra att liksom hantera och att det blir en nedsättning i ens livskvalitet, så kan man göra saker åt det. Mm. Ja. Det är alltid skönt när det finns lösningar, tycker jag. Det tycker jag. Vad säger du? Det tycker jag med. Du, en 56-årig kvinna är nästa fråga här. Hon är mer eller mindre alltjämt hård i magen sedan flera månader tillbaka. Hon har inte förändrat kosten, men har också problem heter det med hemorrojder. Mm. Och sen har hon molande värk där på vänster sida av magen och alltihopa det där. Hon tycker att det här är oroväckande. Vad säger du och vad ska hon tänka och göra? Alltså, är man 56 år och haft en mage som sköter sig varje dag eller varannan dag, men regelbundet, och har och så får man plötsligt förändrade avföringsvanor, både antingen när det, liksom hur ofta man behöver gå på toaletten eller konsistensen, då ska man kolla upp det. Och kanske om det inte finns en tydlig orsak att man har förändrat kost eller något sånt, så ska man absolut kolla upp det och gå till sin vårdcentral, hälsocentral, och prata med sin husläkare. Per är nästa frågeställare och han undrar om något som vi var inne på här, hemorrojder. Vad är det för något? Hemorrojder är i vår analkanal, sista biten, så har vi massa vener. Och vener är den typen av blodkärl som är vana vid låga tryck. De transporterar tillbaka syrefattigt blod till hjärtat. Och när oftast när man till exempel är förstoppad, så behöver man sitta och trycka. Man behöver krysta för att få ut bajset. Och det gör att det blir väldigt högt tryck på de här små venerna. Vilket gör att det blir som små utbuktningar på dem. De ploppar ut. De ploppar ut. Ja. Och så kallar vi det för hemorrojder. De kan antingen göra ont eller så gör de inte alls ont. De kan blöda, men de behöver inte blöda. Så att det är väldigt olika. Och de kan vara besvärliga, men man kan ha dem utan att märka någonting. Absolut. Alls. Ja. Du har fått fråga på chatten också. Berätta där. Du hittade något intressant, tyckte du. Ja, men absolut. Det är Rasmus som har skrivit: jag har typ aldrig min mage i balans, känner jag. Men är det verkligen något att uppsöka läkare för? Känns lite jobbigt. Hur blir man undersökt? Det är svårt att svara på det här kring balansen och sånt där. Men som svar på din fråga, Rasmus, kring hur blir man undersökt, så börjar vi. Om du skulle komma till mitt jobb, så börjar vi med att prata om dina symptom. Det är en väldigt viktig bit för oss för att komma fram. Sen undersöker vi genom att känna på magen. Och i vissa fall så skickar man en remiss för sådana här endoskopiska undersökningar. Och då går man in via stjärten. Eller gastroskopi eller koloskopi. Ena eller andra änden. Ja, men exakt. Ja, sällan båda samtidigt. Lite hastigt här också. Fru Johansson har skrivit så fint här, tycker jag. Vår nästa brevskrivare eller chattskrivare eller hemsideskrivare, vad jag nu ska säga. Hennes avföring är som kaninkulor, Jesper. Mm. Väldigt hårt. Fast hon äter bra och har Levaxin för ämnesomsättningen. Kan det här hänga ihop? Det kan det absolut göra. Levaxin är ju en medicin man äter om man har en underfunktion i sköldkörteln. Sköldkörteln skickar ut sköldkörtelhormon som egentligen är ansvarigt för all ämnesomsättning i alla celler, kan man säga, lite grovt. Men ett typiskt symptom om man ligger lågt i sina sköldkörtelhormonnivåer är att man blir förstoppad. Och samma sak, ligger man för högt så kan man bli lite, kan bli lite åt andra hållet. Man blir lös. Ja, så att jag skulle då tipsa om att istället för att tänka på kosten just nu, gå och titta så att du ligger rätt i din Levaxin-dosering. Det kan vara där hela hemligheten ligger. Det kan vara det. Och annars får man gå vidare och titta vidare. Ja. Jesper, du får ju fortsätta att chatta med våra tittare nu på den här direktsändningen. Det är jättekul. Och nu ska det handla, mina vänner där ute. Tack så hemskt mycket för det fina gensvaret. Och jag ska be personligen att få tacka för alla fina kommentarer också. Nu ska det handla om menstruation, om kvinnohälsa. Och vi ska få möta Elisabeth Rosén här på Kry. Men först
lite information. Vi kvinnor föds med ungefär 1 miljon ägganlag i äggstockarna. Vid puberteten så mognar äggen och det är då vi börjar få ägglossning, vilket leder sedan till menstruation. Man får en blödning som varar cirka 3-6 dagar och det får man ungefär en gång i månaden. Cykeln kan variera allt ifrån 21 dagar till 35 dagar. Det är väldigt vanligt att man får mensvärk. Sen kan det vara olika från person till person hur intensiteten är. För vissa gör det väldigt ont och vid vissa så gör det nästan inte ont alls. Ofta så klarar man sig med vanliga smärtlindring som till exempel Alvedon och Ipren. Det som är väldigt viktigt att komma ihåg är det att om intensiteten av smärtorna ökar eller att man inte känner igen riktigt mensvärken, då ska man söka vård. Samma sak gäller om menstruationerna blir rikligare och man får mera blödningar, så är det viktigt att man söker vård. För det kan också bero på att man har en underliggande sjukdom som till exempel endometrios. I vår digitala tjänst så kan vi hjälpa patienterna med rådgivning, behandling, psykologisk hjälp eller hänvisa patienterna vidare till fysisk vård. Ja, du tittar på en direktsändning från kry.se och vi pratar om alla möjliga ämnen här ikväll. Nu ska det handla om kvinnor och kvinnors hälsa. Du ska få möta en kvinna som kan allt om det där. Och så hon är med och levererar små nya bebisar till världen också. Ja. Elisabeth Rosén, välkommen hit. Tack. Du, vanligaste frågan om mens, vad är det? Ja, men jag skulle säga att det är så basalt som så här, vad är mens egentligen? Och det är ju slemhinna och blod som kommer ifrån livmodern och som stöts ut varje månad som ett resultat av en ägglossning som inte har blivit befruktad. Blir du förvånad över en sån hyfsat enkel fråga att den finns där liksom? Ja, men lite. Det säger ju en del om kvinnohälsa i stort som ju är ett tabubelagt ämne och område. Är det så fortfarande 2022? Ja, men jag tycker det har blivit mycket bättre, men det är fortfarande mycket vi behöver lära oss att prata om på ett mer naturligt sätt skulle jag säga. Du, nu ska vi prata om Idas problem. Mm. Jag har alltid haft kraftig mensvärk. När ska man egentligen söka hjälp? Alla har mensvärk, skriver hon, men det har ju inte alla, men väldigt många. Hon har googlat endometrios som jag aldrig kan uttala, men nu får du svara på det i alla fall. Ja. Ja, men jag fick en liknande fråga från Marie i chatten gällande just mensvärk. Och, alltså jag skulle säga att även om någonting är vanligt så betyder inte det att det är normalt och definitivt inte heller bra. Och det gäller väldigt mycket mensvärk. Alltså, det är absolut okej att man har liksom någon liten molande krampaktig smärta de första dagarna av menstruationen. Och det kan också vara okej att man ibland måste ta en Ipren eller två. Men om smärtproblematiken är större än det och man har liksom provat värmebehandling och träning och sådär som är lite egenvård som man kan ha hjälp av. Men om det inte hjälper, då behöver man söka vård. Mm. För att som sagt, det kan vara vanligt med mensvärk, men det är inte normalt. Och då behöver man utreda för endometrios, ett exempel, det är den vanligaste orsaken till kraftig mensvärk. Ska du berätta vad det är? Ja, det kan jag gärna göra. Det är tillstånd där endometrieceller, det är de cellerna som egentligen ska finnas i livmoderväggen som liksom bygger upp slemhinnan i livmodern. De finns utanför livmodern och kan sitta på urinblåsan eller på tarmen eller på livmoderväggen eller på bukväggen. Och där skapar de en kronisk inflammationstillstånd som dels ger väldigt kraftig smärta under menstruationen men också på sikt riskerar att skapa ärrbildningar eller sammanväxningar i buken som liksom i sin tur gör att smärtproblematiken kan eskalera och göra så att man inte bara får ont under mens utan också i mellanmenstruationerna. Och väldigt plågsamt för de kvinnor som har det. Ja, men otroligt plågsamt. Ja. Och jag kan också säga att så här, det tar i snitt flera år att få en endometriosdiagnos. Och det är ganska mycket för att människor gör så här som det låter som att både Ida och Maria, att man liksom är hemma och försöker behandla sin kraftiga menstruationsverk själv ja. I en lång tid. Så sök vård och kolla upp om det finns någon underliggande sjukdom. Mm. Elin är inne på det här ämnet också faktiskt. Hon skriver så här i nästa fråga. Blöder så otroligt mycket de första dagarna. Kan knappt lämna huset. Det här låter ju tragiskt tycker jag. Ja. Går det att göra någonting åt det, undrar Elin? Ja, absolut Elin. Det går att göra någonting åt det här. Och det låter ju väldigt jobbigt. Dels jobbigt att behöva hantera de här rikliga blödningarna och byta menstruationsskydd väldigt ofta och vara rädd för att blöda igenom dem, vilket är pinsamt tycker många. Och dessutom i förlängningen så riskerar det att man drabbas av blodbrist för man blöder så himla mycket. Mm. Och då är det också för att första steget är ju någonstans att söka vård och se om man kan hitta någon underliggande orsak till att man blöder så mycket. Ibland så kan det bero på att man har som strukturella förändringar i livmodern, alltså muskelknutor, myom eller
är utväxningar på den här slemhinnan, polyper, som man kan behandla. Mm. Och polyperna, de är ju väldigt små, men kan vara oerhört irriterande, har jag förstått. Ja, men verkligen. Mm. Och ska tas bort. Mm. Så att det kan, man kan hitta en underliggande orsak som går att behandla, och ibland gör man inte det. Men då får man istället behandla den liksom problematiken, och då finns det en massa alternativ att sätta in. Hormonella läkemedel är det man brukar använda sig av, i olika styrkor. Och de minskar liksom tillväxten av den här endometriumslemhinnan i livmodern och minskar mängden slemhinna som ska komma ut, och minskar också mängden blod. Mm. Och sen så, om det inte hjälper, då kan man också, det finns alternativ i form av att bränna bort den här slemhinnan i livmodern så att den inte kan blöda längre. Och man kan också operera bort livmodern om det behövs. Men då hamnar man i klimakteriet, antar jag. Nej, alltså klimakteriet, den orsakas ju av äggstockarna. Ja. Ja, så det är expansion. Ja, okay. Så att man behöver inte hamna i klimakteriet. Nej, vad skönt. Ja, det är för Linda är upprörd. Hon säger så här: jag känner mig så arg innan mens. Jag är arg på hela min omgivning. Jag blir ledsen, jag vill säga upp mig från jobbet. Det är drastiskt här. Jag mår så dåligt dagarna innan mens. Det är många som känner igen oss, man blir drama queen innan mensen. Mm. Det här problemet är inte helt ovanligt. Nej, alltså jag känner igen det både från ett personligt och professionellt plan. Men och så här, när de här besvären kommer tydligt liksom i den andra delen av menstruationscykeln mellan ägglossning och mens, så brukar de nästan alltid bero på PMS, premenstruellt syndrom. Och det är ett tillstånd som är kopplat till hormonet progesteron, som är det som dominerar under den andra halvan av menstruationscykeln. Och orsakar hos en del personer såna här besvär, som till exempel humörsvängningar, som kan vara förödande. Och det är ju vidrigt att gå runt och må dåligt halva sitt fertila liv. Det ska man inte göra. Och dels så kan man försöka vidta liksom åtgärder själv och ta hand om sig lite extra under de här delen av månaden. Och be sin partner att ta hand om en lite extra. Mm. Äta bra mat, sova bra och träna regelbundet och sådär. Om det inte hjälper, då finns det alternativ i form av KBT. Där man liksom kan få lära sig verktyg att ta till när den här nedstämdheten eller aggressiviteten eller irritabiliteten drabbar en. Sen finns det också möjlighet att sätta in SSRI under de dagarna i cykeln då man mår som sämst. Mm. Och så kan man också prova med ett hormonellt preventivmedel. Och då menar du medel som håller humöret uppe lite? Ja, men precis. Ja. Och vi vet inte den exakta mekanismen just när det gäller PMS, hur det funkar i kroppen. Men det funkar. Mm. Och det är viktigt. Du, Sabina har också skrivit till oss i nästa fråga via hemsidan. Oregelbunden mens, jättejobbigt tycker hon. Kan jag få barn i framtiden? Vad säger du? Ja, alltså vi fick en liknande fråga från Jessica i chatten här gällande oregelbundna menstruationer. Och om man ska prata om det här med att bli gravid, som var frågan från Sabina, då alltså, det är klart att om man har en oregelbunden cykel så är det svårare att veta när man har ägglossning, och därför kan det vara svårare att tajma det här med att försöka bli gravid. Med det sagt så är det absolut inte omöjligt att bli gravid på naturlig väg. Men om man ändå inte blir det, så finns det också bra hjälpmedel att få från, eller bra hjälp att få från vården. Man kan ge medicin som liksom kickar igång ägglossningen. Och funkar inte det heller, så kan man få hjälp med IVF. Men med det sagt, alltså oregelbundna menstruationer, det är ett väldigt tydligt tecken på att kroppen är utsatt för någonting. Och det kan absolut vara så att man under en period i livet där man är utsatt för kraftig antingen fysisk eller psykisk stress har svårt att upprätthålla liksom en regelbunden menstruationscykel. Mm. Men om de här besvären kvarstår under en längre tid, så behöver man utreda varför det är så. Och den vanligaste orsaken till oregelbundna menstruationer är PCOS, som betyder polycystiskt ovariesyndrom. Som är ett jättevanligt tillstånd och som orsakas av en förhöjd nivå av fritt testosteron i kroppen och en ökad insulinresistens. Och det visar sig hos kvinnor då genom att menstruationscyklerna blir oregelbundna eller uteblir helt, och att man på sikt också har risk för att få andra liksom besvär kopplade till det här förhöjda testosteronet, som akne och oönskad hårväxt och tunnhårighet och övervikt. Och också under ett ännu längre perspektiv, diabetes och hjärt-kärlsjukdom. Mm. Så det är bra att liksom reda ut det, för då behöver man ofta behandla det på ett adekvat sätt för att minska risken för att det här blir komplikationer av framöver. Du kommer ju svara på frågor i chatten nu under resten av tiden av programmet här också, en bit efter det. Men du, har fått in något nytt där spännande som du ville svara på lite snabbt? Ja, lite snabbt, ja. Ja, men jag har fått en fråga här. Någon som blivit superdeppig av minipiller. Och kan inte äta kombinerade p-piller på grund av att hon har för högt blodtryck.
vad ska hon göra? Och det här med preventivmedel och vilka som passar vem, det är ju en djungel. Och det tror jag att alla kan liksom vittna om. Och att i det här fallet så skulle jag rekommendera en hormonspiral som är ett preparat som man kan ta om man, även om man har en riskfaktor för en blodpropp, alltså ett högt blodtryck till exempel. Ja, för där ska man vara vaksam. Ja, men väldigt aktsam. Ja. Och sen vill jag också bara säga att så här, om man har ett preventivmedel som man inte mår bra av så är det väldigt bra att uppsöka vården och få guidning kring vad man kan byta ut det till. Man kanske kan be partnern ha kondom också. Det kan man verkligen också göra. Elisabeth, tack så hemskt mycket. Och nu ska du svara på frågor via chatten. Och du där hemma, vad kul att det är med oss och att det är så många som är med oss. Jättekul. Nu ska det handla om någonting som många känner då och då, eller kanske hela tiden. Det ska nämligen handla om oro och ångest. Oro och ångest kan vara ett tecken på att någonting kanske inte står rätt till. Oftast brukar vi uppleva detta när kroppen står inför höjd beredskap. När det händer mycket i världen, som till exempel kriget i Ukraina eller pandemin, är det lättare att känna av oro och ångest, i synnerhet om det medför inslag av ovisshet eller osäkerhet, när vi alltså inte vet vad det är som kommer att hända. Många brukar känna besvär såsom nedstämdhet, svårigheter att sova, påverkad aptit, ökad oro, och så kan man också känna av koncentrationssvårigheter. Du kan söka vård om du upplever att några av dessa besvär påverkar dig i ditt dagliga liv. Via Kry kan du få hjälp med rådgivning och en bedömning via läkare eller psykolog. Det kan faktiskt räcka med enbart ett fåtal digitala samtal för att du ska få de verktyg du behöver för att kunna hantera dessa känslor. Men är det så att man behöver mer vård kan vi guida dig till rätt instans för att du ska få ytterligare hjälp. Ja, du tittar på en direktsändning via nätet och det är kry.se som kör det här och har valt att kalla det hela Doktorn svarar. Och nu har jag Dag Herfeldt här i studion och i fåtöljen. Välkommen hit du också. Tack för att jag får vara här. Vad bra att du mår bra. Det är alltid bra, eller hur? Ja. Men du, jag tänker på den mentala hälsan. Mycket oro och ångest i världen nu. Har vi blivit öppnare med det? Tycker du att det har hänt något? Ja, absolut. Jag skulle säga att det är öppnare än det någonsin har varit. Med det sagt så kanske inte det är öppet, så öppet som vi hade önskat att det vore. Mm. Så en bit på vägen, mycket kvar. Men ändå mycket bättre än för bara 20 år sedan. Ja. Du, Katrin står det här. Hon har skrivit via vår hemsida. Hon är orolig. Jag kan inte sluta att tänka på kriget i Ukraina och allt elände. Mår riktigt dåligt av det här och följer media maniskt. Vad ska jag göra för att sluta tänka på det här? Det är ju faktiskt inte krig i Sverige. Men det här, alltså man oroar sig så mycket så att man blir jättedålig själv. Är det en bra väg att gå? Jag tycker nyckelordet är maniskt. Precis det där. Det blir ett litet varningstecken. Jag tycker inte hon ska sluta tänka på kriget eller på pandemin. Det här är liksom allvarliga saker. Vi ska oroa oss för dem. Ja, vi ska aldrig sluta bry oss framförallt. Nej. Jag brukar säga till mina patienter att liksom, du ska inte sluta oroa dig, men du ska bli bättre på att oroa dig. Och att bli bättre på att oroa sig, det innebär delvis att vi begränsar vår oro så att den inte nöter på i bakgrunden hela dagen och stör oss med vad vi annars vill göra. Mm. Och dels handlar det om att faktiskt omsätta oron till konstruktiva beteenden. Om jag går och oroar mig en hel dag över till exempel hur kriget påverkar världsmarknaden, men jag inte ser över mina besparingar, det är bortkastad mental energi. Mm. Så hon borde träna upp sin förmåga och oroa sig på ett mer effektivt sätt. Det här kanske låter dödslöjligt nu, Dag, men jag ställer frågan i alla fall. Jag vågar det. Sure. Är det viktigt också att faktiskt göra roliga saker i livet för att kunna balansera den här oron? Jag tänker på engelsmännen under andra världskriget som hade keep calm and carry on. Keep calm. Det är väl ändå någonting man kanske skulle tänka på då ibland och inte kanske titta på varenda nyhetssändning. Vad säger du? Den här pendlingen du beskriver mellan att vara i ett tillstånd där man är kritisk och man granskar och man oroar sig, men att vi inte fastnar i det utan att vi låter pendeln slå över till ett mer positivt livsnjutande. Det är en otroligt viktig rörelse och nästan i alla sorters problem
med mental ohälsa, så handlar det om en sorts obalans i den svingen. Mm. Så bra sammanfattning, exakt så. Tack så mycket. Angelica skriver så här på via hemsidan. Jag är negativ inställd till allt typ hela tiden. Jag tänker alltid att det är jobbigt eller att jag inte kommer fixa det jag ska göra. Jag fattar inte hur jag har blivit så här. Det är ju inget roligt och jag är ofokuserad och får ingenting gjort. Vad ska hon göra? Hur ska hon tänka? För det första, lösningen är inte att försöka vara mer positiv eller tänka mer positivt. Vilket kanske många självhjälpsböcker och livscoacher vill få dig att tro. Det funkar inte att bota negativa tankar med positiva. Vi kan inte bara slänga på med det. Däremot så kan vi kan liksom ifrågasätta och tjafsa lite med våra negativa tankar. Om du tänker till exempel en person eller en kollega man har som jämt gnäller över allting. Mm. Svarta hål brukar jag kalla dem. Svarta hål, ja. Hur pålitlig är en sån person? Hur mycket tror vi på vad en sån person säger? Mm. Där kan vi vara väldigt skeptiska, men vi köper oftast vår egen inre malande röst. Mm. Så jag rekommenderar att hon borde sätta sig ner, skriva ner allt sitt negativa innehåll och argumentera emot det lite. Mm. Mota det där lite grann. Ja, bråka. Ja. Köp inte allt. Du, Marcus, han undrar så här. Det här är definitivt en av dina frågor. Vad är skillnaden mellan att vara lite låg och ha en depression? Ja. Det finns ett fint talesätt som säger att om man är ledsen och låg, då är det någonting som har gått sönder i den yttre världen. Men när man är deprimerad så är det någonting som har gått sönder inombords. Det innebär att när man är ledsen och låg, då kan man oftast koppla det till någonting som har hänt. Man har tappat sin glass, det går dåligt på jobbet. Och då får man försöka lösa det yttre problemet. Men är yttervärlden bra och man ändå mår dåligt inombords, då lutar det lite mer åt depression. En väldigt, väldigt förenkling. Mm. Men jag tycker det är en bra första vattendelare. Väldigt intressant tycker jag. Ja. Viktor, han undrar så här. Jag vill inte äta medicin för att må bra och har dragit mig för att uppsöka läkare. Vad kan jag själv göra för att må bättre? Ta en promenad. Jag vet att många skrattar och många blir provocerade. Jag tycker det är underbart. Det är underbart. För det är, jag ska säga så här, 95% av patienterna jag träffar när de mår dåligt och man börjar fråga efter deras vanor. Mm. Hur äter du? Hur sover du? Hur rör du dig? Så är det alltid en imbalans. Mm. Så mitt första steg är liksom, fixa grundbehoven. Kolla på om du verkligen äter och sover och vilar ordentligt. Sen vill jag lägga till att jag tycker att med psykisk ohälsa så bör man inte vara rädd för medicin. Det ligger kvar lite föreställningar där. Men i min kliniska praktik, jag rekommenderar ofta medicinering ibland. Det funkar väldigt bra tillsammans med terapi. Det låter kanske busenkelt det här med promenader. Men jag intervjuade Maggan Häggström, Hägglund heter hon, en underbar journalist. Hon sa att man måste gå ut i den yttre skogen för att få frid i sin inre skog. Och jag tycker att det är klokt. För jag tror att det här att vi inte går ut i naturen lika mycket längre påverkar oss alla negativt. Absolut. Vi är inte byggda för en sån bekvämlighet som vi kan unna oss idag. Så nej, det är sant. Ta en promenad. Hur ser det ut i din skog där på chatten då? Har du fått någon kul fråga? Eller intressant? Ja, jag har fått en här. Mio frågar att hon märker att hennes son pratar väldigt mycket om kriget. Och hon undrar hur hon ska hantera det. Mm. Och jag tror alla som är föräldrar delar den oron. Liksom, hur kan vi få dem att förstå och hantera det här på bästa möjliga sätt? Mm. Och min främsta rekommendation där, det är att vikten av att både med ord och beteenden visa att det är inte farligt att prata om. Håller man själv på och googlar och söker men försöker skydda barnet, då märker barnet att någonting är fel här. Någonting är konstigt. Mm. Så att begränsa eller censurera ett barns nyfikenhet får alltid motsatt effekt. Så min rekommendation, lite som det här med oroar sig, det är att Mio, du sätter dig ner med din son 10 minuter varje dag och så avhandlar ni alla hans frågor. Och sen frågorna som uppstår resten av dagen kan ni träna på och lyfta vid ett senare tillfälle. Mm. För Peter som har skrivit också till oss här, han undrar ju, ska jag låta mina barn titta på nyheterna, undrar han. Det är ju bara krig och elände hela tiden. Det är jobbigt, jag vill inte att barnen ska bli oroliga onödan och samtidigt så går det ju inte att undvika, skriver Peter. Men praktiska tips, hur ska de tänka? Unga föräldrar som har små barn och allt det här händer i världen. Råd, kan du ge det?
Ett konkret råd i det här fallet det är att liksom, nyheterna är anpassade för den vuxen publik. Det kan innehålla skrämmande bilder och kriget kan talas på en begreppsnivå som barn har svårt att förstå. Så jag tycker att man ska låta dem ta del av informationen, men man måste anpassa den till barnets kognitiva färdigheter. Det här kan vara jättesvårt att veta på egen hand hur man gör. Man kan ta kontakt med en barnpsykolog för att få hjälp med det. Det finns också väldigt bra anpassade barnnyhetsprogram som Lilla Aktuellt och sånt som man tillsammans kan titta med barnet. Så de ska få reda på vad som händer, men det ska portioneras ut på ett sätt som passar deras nivå. Liksom. Mm. Och är det jätteviktigt att mamma och pappa tar sig tid och pratar om det här verkligen ordentligt? Att inte bara liksom bagatellisera det, förstår jag tänker? Man ska besvara barnets alla frågor. Precis. Mm. Sen kan man ju träna upp barnets förmåga och begränsa dem eller att inte ställa. Men ja, alla former av undvikande sänder fel signaler. Mm. Har du fått något mer som är intressant då? Ja, jag har fått en fråga som handlar om Mia undrar hur man kan få någon annan att ta hjälp av en psykolog som själv inte vill det. Hur gör man om den är motvillig? Och om jag får en patient som är där på grund av någon annan, då det är sällan jag egentligen går vidare med en sån behandling. För det finns ingen förändringspotential om patienten bara gör det för att någon annan har sagt det. Mm, det finns ingen motivation. Det finns ingen motivation. Det händer, det händer ingenting. Jag brukar avsluta det rätt tidigt då. Så vad jag rekommenderar där är egentligen liksom tjat och tvång ger motsatt effekt. Utan kanske försöka visa på fördelarna med vad ett samtal kan ge genom att själv vara närvarande, lyssnande. Sen däremot om det är väldigt allvarliga problem att patienten utgör en fara för sig själv så gäller lite andra spelregler. Då bör man kanske kontakta en psykiatrisk enhet för att titta på det. Men, Tack Dag för dina kloka ord och dina kloka råd. Ska du och jag gå upp till dina kollegor där uppe vid storbordet nu? Det gör vi va? Då ska vi kanske avrunda lite grann här tänkte jag. Ja, och vi börjar med Björn. Vi börjar med dig som vanligt här tycker jag. Ja. Eller hur? Ja. Har du fått in någonting du tyckte var extra spännande? Ja, men jag har fått en fråga från Mohammed där. Han frågar, vad är den bästa hemmakuren för pollenallergi? Mår dåligt av medicin? Mm. Intressant fråga. Ja, och det bästa är ju egentligen att minska att man utsätts för pollen som vi var inne på när vi pratade, du och jag. Det andra är att då kan man fråga sig vilken medicin har han provat? Har han provat alla olika mediciner? Det finns, han kan prova att byta antihistamin till exempel om det är det som ger biverkningar. Han kan prova att byta kortisonnässpray, kan prova att byta ögondroppar. Så att, man ska inte ge sig med det första om det inte funkar, eller hur? Nej. Oh, intressant fråga. Jesper då? Magen, våra älskade magar. Ja, jag har fått jättemånga fina frågor som jag tackar jättemycket för. Ja, men det är ju så roligt att så många är med, eller ja, hur? Det är roligt. Det här är ju pröva, en unik sändning och vi är nya allihopa i den här rollen. Ja. Nu är vi gamla. Nej, jag får du tala för själv. En fråga från någon anonym som lyder, jag får ont i magen när jag äter stark mat. Är det normalt? Ja. Det beror lite på hur stark mat, men det är ju så. I chili till exempel så finns capsaicin som är ett ämne som får vi det i ögat, det har vi nog alla fått, så gör det jätteont där. Och vi har slemhinnor i hela magtarmkanalen, så självklart så kan det göra ont. Däremot om man får ont av att äta ostark mat eller mat som inte är så stark, då kan det vara problem. Mm. Man chili och jag är inte kompisar. Nej. Jag undviker det stenhårt. Ja, men vi hänger jag har inga länge. Problem, men när jag äter chili så får jag det. Ja. Elisabeth. Många och fina svar från dig, men vi har kommit in via chatten. Och vi måste ju tacka publiken, hela gänget, eller hur? Det har ju varit fantastiskt, tycker jag. Bara och så hela publiken. Varsågod, har du fått någon? Ja, men jag fick precis här en fråga från Barbara som har lite funderingar kring cystor på äggstocken, om det är farligt och om man ska operera bort dem. Och då kan man säga att det beror väldigt mycket på hur gammal man är, hur stor cystan är och hur cystan ser ut på ultraljud. Många cystor, de allra flesta är helt ofarliga och de allra flesta försvinner också av sig själva med tiden. Men en del är sådana som av någon anledning inte gör det och som man behöver kolla upp. Och att man ibland kan behöva operera
bort dem. Och, ja, men så att jag, svaret till henne är lite så här, ofta behöver man inte göra någonting, men om cystan på äggstocken är väldigt stor så kan man behöva... Ja, det kan göra lite ont också, eller? Ja, men absolut. Eller man kan känna av det, som när killar får brock lite grann. Ja, men exakt. Man kan besväras av lite såna där smärtor på den sidan där cystan sitter. Mm. Och de brukar ofta förvärras om man går eller om man har sex eller andra saker som liksom påverkar den nedre delen av magen. Och sen så, alltså om man har en större cysta på äggstocken, då har man också en liten risk för att den här cystan ska göra så att äggstocken vrider sig runt sig själv. Och då stängs blodförsörjningen till äggstocken av. Och vävnader som inte får blod, de dör. Mm. Så att det är bra att veta att man har en cysta, och om man då får väldigt ont i magen, vilket det här torsionen som det heter yttrar sig som, då ska man söka vård. Det är bra tips. Dag, vi har varit nere och grottat på mycket olika själens mysterier skulle jag vilja säga. Har du fått in någon fråga som har varit extra intressant? Ja, något lite enklare men inte desto mindre oviktigare. Mohammed uppger att han har stora problem med ångest inför skolpresentationer. Och han undrar vad man kan göra för att åtgärda det. Mm. Och där tycker jag det vanligaste misstaget många med prestationsångest har, det är att de överförbereder sig. Man kan måla upp de här manusen i huvudet om exakt vad man ska säga i vilken ordning. Och det är ju egentligen en rätt rimlig respons när vi ska göra någonting svårt. Men ju mer vi förbereder oss, ju mer uppmärksamma blir vi på att göra fel. Och jag tänker mig som programledare så är, du förstår vikten av att kunna vara spontan. Jag är och ju helt galen, så jag är ju aldrig orolig överhuvudtaget. Vilket ni säkert har märkt idag. Ja. Men det är bra att ibland i livet gå lite på volley, om jag förstår dig rätt, Dag. Jag bara förtydligar lite. Att Mohammed ska tänka, det kommer att fixa sig. Lite sånt, tack. Va? Lite är det vi ska skicka med honom? Lite mer magkänsla. Om 5 år kanske inte det här är något problem alls. Utan det är nu i skolan, det är tufft och allt det där, tror jag. Ja. Jag generaliserar lite, jag får ta själv för det sen efteråt. Men ett bra tips från dig i alla fall. Jaha, nu ska jag närma mig kameran här och så ska jag säga några vänliga ord om det här. Det här var alltså en direktsändning via kry.se. Och den har handlat om alla möjliga ämnen. Och du kan fortsätta att ställa frågor i chatten. Det går jättebra via kry.se. Det här var en pröve, en sändning som jag tycker är väldigt kul att vara med om och med. Och jag tänker också till alla er som inte har dator och inte vet hur ni ska göra, så kan man faktiskt komma i kontakt med Krys vårdcentraler. Det finns telefonnummer att få över kry.se. Och det finns, så måste jag läsa innantill här, 20 vårdcentraler runt om i landet som kan hjälpa till. Så man behöver, nu tittar ni på datorn och på mig och på gänget här, men man kan också få kontakt via en vanlig telefon, som jag vet genom mångårig erfarenhet att många av de äldre i vårt land i Sverige uppskattar. Tack till hela det här fantastiska gänget som har gjort den här sändningen. Tack till alla er experter och framförallt tack till alla er som har skrivit till oss. Ni är underbara. Ha en fin vår.